hoppar vi upp på regnbågen och följer de där pysslingarna till deras kittel med guld. Ett, två, ja! Det här är som en underbar dröm! Ja! Vänta! Kommer vår otur åt oss här uppe? Inget kan skada en på en regnbåge. Det är bara jag. Fel pyssling. Hörrni, jag hittar kitteln med guld. Dags för löning. Vad gjorde du? Ingen panik, ingen får panik. Kan alla sluta få panik nu? Filmkvällen är förstörd. Nej, inte om vi hämtar den andra tv. Har vi en annan tv-apparat? Ja, i källaren. Den är från när vi besegrar Control Freak. Vi vet vad du planerar. Ja, nytt uppdrag. Hitta den andra tvn. Titans, till källaren! Alltså, jag avskyr att vara här nere. Jag vet. Det är övergivet och utan den glada känslan. TVn måste vara i en av de här. Kolla alla! Vadå? Det är ju bara mitt matskåp. Jag tänkte sätta på grillen sen. Kolla! Varmkorvar! Okay. TVn kanske finns i det andra rummet. Släcklampan! Vems underbara dockor är det här? Det är bara min läskiga docksamling. Jag tycker vi fortsätter. Måste vara bakom sista dörren. Det är TV:n. Skämtar du eller? Lugna er, jag stängde in demonen här för länge sedan. Hej Ted. Lycka! Vi får äntligen en ny bil som inte är ny. Varsågoda. Är det här ett skämt? Priset är bättre än bra. Faktum är att jag förlorar pengar på affären. Under inga omständigheter köper jag den bilen för det priset. Ja, men lägg av nu. Betala bara så vi kan sticka ifrån. Glöm inte regel 2. Acceptera aldrig första erbjudandet. Dåliga nyheter, Dr. Ljus. Du blir tvungen att gå lägre. Tyvärr, Robin. Det kan jag inte. Nej, då får du ge mig mer bil för det priset. Och hur menar du att jag kan göra det? Genom att ge mig alla funktionerna, inklusive den här. Jag kan inte ge dig den funktionen. Den är farlig. Du försöker bara lura mig! Släpp det bara, Polen. Aldrig! Han ljuger om att funktionen är farlig och jag ska bevisa det! Aldrig rädd för att gå iväg!